Sveriges radios korrespondent Lars Palmgren bor i Chile och så här beskrev han jordskalvet igår. Ja, vi väcktes av skalvet. Först låg vi kvar i sängen eftersom vi trodde att det var ganska kort, vanligt, normalt skalv som det ofta är här i Chile. Men det blev längre och längre och värre så vi rusade ut på gården och hörde andra människor göra samma sak och det skreks och ropades runt omkring i natten. Det blev kolsvart med en gång och det fortsatte under väldigt lång tid. Det tog aldrig slut kändes det som, så att vi var ju ganska skakade kan man säga när det hela tog slut så småningom. Men framförallt så är det söder som den här jordbävningen har slagit till hårt. Och vad jag har sett är att det har fallit broar på den stora huvudvägen söderut. Och att det är de äldre broarna som har rasat som det vore en slags tejpbitar som har slitits loss. Men att däremot de nya mekanobroarna står kvar. Men vägen har också drabbats mycket, det är svårt att köra. Vad har man fått för nyheter från det här området då nära epicentrum? Ja, inte speciellt mycket. Här är det helt och hållet avskurna. Det finns ingen elektricitet. Internet fungerar inte. Så jag springer upp och ner och lyssnar på bilradion då och då. Det är liksom en slags tystnad kring vad som har hänt i de här själva byarna. Det beror på att kommunikationen är helt och hållet avskurna. Det är på väg. Folk söderut som sagt var. De stora lokala medierna är på väg dit. Men de har inte kommit fram än. Så vi vet inte särskilt väl vad som har hänt. Chile är ett land som är nog byggt för att stå emot jordbävningar. Här finns en erfarenhet av jordbävningar och man bygger hus med väldigt, väldigt krävande kriterier. Och det finns också en vana att ta hand om när det händer sådana här katastrofer.